Bottniska viken i Östersjön ligger Höga kusten i Sverige och Kvarkens skärgård i Finland. Här kan man se den pågående landhöjningen och hur inlandsisen format naturen och skapat speciella geologiska formationer. Höga kusten och Kvarkens skärgård bildar tillsammans ett världsarv utsett av FN-organet UNESCO. Ett världsarv är en plats, ett objekt eller ett område som på ett unikt sätt vittnar om jordens och människans historia. Höga kusten och Kvarkens skärgård är den plats på jorden där man bäst kan iaktta spåren av inlandsisens framfart och vad landhöjningen är. Världsarvet är en del av människans identitet. Den säregna geologin och landhöjningen i Höga kusten, Kvarkens skärgård, är ett värdefullt arv från vårt förflutna. Ett arv som vi lever med och ska förmedla till framtidens generationer. Det är en angelägenhet för hela mänskligheten att med sina krafter ta vara på världsarvet och njuta av det. Med omtanke och respekt för naturens under.